Vilken modell ger störst antal besökare om 5 år? Och då får vi titta då hur många besökare får jag på modell A. Så vi tittar på modell A. F av 5. Det är då 40 000. Eller adderat med 12 000. Multiplicerat med 5. Så jag tar och slår det på min räknaren. 40 000 plus 12 000 gånger 5 lika med 100 000. Modell B. Då har vi G av 5, kallas den funktionen. G av 5, sådär. Och då är det 40 000 multiplicerat med 1,2 upphöjt till 5. Och då skriver vi 40 000 gånger 1,2 upphöjt till 5. Och då får jag 99 532,8. Och vilken modell ger då flest antal besökare? Jo, det är den linjära modellen då. Svar. Den linjära. Ger flest besökare. Om 5 år. Alltså det är modell A.